Ja, kolla på tvåan nu. Intelligenta, intelligenta grejer. Rolle kollar väl på det här också. Robotar, robotarna som tar över. De ska bli kära robotar. Det är redan mobilen en robot. Lars, du har ju en robot. Du har ju en sån här, vad är värsting robot har du? Vad fan, Samsungare? Samsugare? Har du Samsugaren hemma? Det är bara kopplat till den och appar. En app och sen lite andra grejer. Fem. Det går ju på 5 volt. 5 volt kör de. Fan, det finns massor med grejer att koppla till. Oj, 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 oj. Chattbot. Oj, vad chattbotar. Fy fan, vet du. Vad chatt, alltså. Oj, oj, oj. Lars, det är billigare än att åka till Filippinerna. Så det ligger i vår evolutionära bakgrund. Vore du, Lasse, det här får du titta på. Du tittar väl på det här, Lars? Nej, jag tror inte det. Jag hoppas verkligen inte det. Men å andra sidan... Det är ju kunskapskanalen här, TV2. Så att vi vill förmänskliga tillvaron... Oj, vad jag viftas med händerna. Det är en robot, det är en robot. Hålla, det hålla blir det med eller ut. Oj, vad viftar på händerna vet. En kärring som viftar på händerna också. Gubbar och kärringar. Det är en sån där viftare. Kan du vifta, Johanna? Ja, visst kan jag det. Kan du vissla, Johanna? Oj, vad visslar. Kolla, kolla, vifta. Rolle, det ska du kolla på. Du sover väl redan, Rolle? militären. Ja, militären, de är först i allting, vet du. Militären. Militärer. Ja, jävla robotar, hur kan vi det här?